Hej och välkomna till det här webbinariet som heter Lättare att skylta Kravmärkt. Mitt namn är Caroline Hellbacher och jag jobbar på Krav. Och med mig idag har jag Lina Larsson. Ja, hej allihopa. Jag är Carolines kollega, är hennes tekniska stöd idag och håller bland annat koll på chatten om det kommer in några frågor. Ja, och vi ska berätta då om den här nya modellen som gör det lättare för er som kunder att skylta Kravmärkt vid försäljning direkt till konsument. Men först tänkte jag gå in lite på vad Krav står för som varumärke. Och Krav är ett väldigt känt varumärke. Det är 99% som känner till Kravmärket. Och det förknippas med miljövänligt, ekologiskt och hållbart producerat. Och det är en märkning som har en väldigt hög tänkbarhet också, att man kan tänka sig att köpa Krav. För det är en sak om det är en hög kännedom, men just tänkbarheten är också viktig i de här sammanhangen. Och man uppfattar att skatta Krav som trovärdigt och att Krav är ett varumärke för mig. Och just vad gäller det här starka varumärket och vägleda konsumenter mot hållbara val, så ser vi att vi nu har en ny möjlighet att tillgodose konsumenternas önskan om att bli vägledda gentemot hållbara val. Och det är ju den här modellen då som heter registrering för varumärkesanvändning, och den ger då möjlighet till att det blir lättare att skylta Kravmärkt helt enkelt. Och det innebär ju då rent konkret att man får möjlighet att använda Kravmärket i anslutning till oförpackade produkter vid försäljning till konsument. Och det här kan vi ju se, det är framförallt butiker som har manuella diskar och lösviktsförsäljning, men också restauranger finns ju en möjlighet att kommunicera sina Kravmärkta inköp mer tydligt mot slutkonsumenterna. Och vi ser ju att det här kommer ge en ökad exponering och försäljning av Kravmärkt på sikt då, genom att vi liksom underlättar i hela flödet och kedjan fram till slutkonsument. För det som vi hade tidigare var ju just att det var en certifiering man behövde gå in för att kunna använda Kravs varumärke på det här sättet. Och den här registreringen för varumärkesanvändning är liksom ett enklare sätt då, att kunna använda varumärket. Och den här registreringen innebär inte att det är en tredjepartskontroll, utan det är en registrering som man gör hos oss på Krav och att vi utför stickprovskontroller då. Och här har ni exempel på hur Kravmärket kan användas då i olika sammanhang. Ni har en bild på en köttbit där som ska symbolisera en manuell disk där man visar på att det är en ryggbiff och så har man Kravloggan bredvid. Det här är en buffé, så det är kanske mer tillämpligt på hotell och så vidare. Men där kan man ju tänka sig salladsbarer och så vidare i butiker. Men också kaffe, självservering, alltså kaffe on the go och så vidare. Frukt och grönt är en avdelning också om man köper in morötter från sin lokala bonde i området. Så kan man, om den är kravcertifierad, så kan man ju då skylta med Krav vid den försäljningen då. Så vi ser ju många möjligheter, och särskilt nu utifrån trenden med mycket närproducerade produkter, att det finns möjlighet att kommunicera det mera då. Det här är en liten stolpig bild som jag kommer skicka med er sen, men det är mer för att tydligare liksom vad som gäller utifrån de olika delarna. För jag var inne på kravcertifiering tidigare, att vid försäljning till slutkonsument är oförpackat så behöver man inte vara certifierad. Men det finns en gräns där, och det är när butiker, exempelvis butikspackar kött själva eller packar och märker om ost med Kravmärke som de lägger i disken, det blir liksom en högre grad av förädling. Så där är liksom certifieringen fortfarande tillämpbar. Liksom. Så den här modell 2, registrering för varumärkesanvändning, det är ju mer när det är liksom lösviktsförsäljning. När man tar ur en vara i förpackningen och exponerar den med Kravlogga. Liksom. Det är då som det gäller. Men sen också tydligare, just om man har en butik med bara liksom färdigförpackade produkter med en Kravlogga på, alltså inget
ingen lösviktsförsäljning eller manuell disk, då behövs varken en certifiering eller en registrering, utan då har man ju kravsmärke på produkten och då är ju spårbarheten säkrad då, egentligen där. Men jag skickar med den här bilden till er efter den här dragningen så ni får ha den. Och för att göra den här registreringen då, så går man in på Kravs hemsida. Och där finner man villkor då som man ska godkänna för att gå in i registreringen. Och det handlar ju om att man liksom godkänner villkoren för att använda varumärket på rätt sätt. Och det är ju, man kan ju tycka att det är lite noggrant och så, men det är ju också viktigt. Vi ser ju att det är ju väldigt, det görs väldigt mycket insatser i hela kedjan och framförallt i primärproduktionen för att uppfylla dels våra regler, och hela den ekologiska kravmärkta produktionen är väldigt liksom kostsam så, för att den har höga krav på sig avseende hållbarhet och särhållning och så vidare. Och det här vill vi ju värna hela vägen ut till slutkonsument. Så att det är därför vi har den här registreringen och att vi får koll på vilka enheter då som är registrerade och att vi har möjlighet att göra stickprovskontroller på cirka 10% av enheterna då. Och när vi lanserade den här modellen så var det kostnadsfritt första året 2021. Men nu är den årliga kostnaden 500 kronor per enhet. Går man in flera enheter tillsammans där man har liksom en gemensam uppföljning och kontroll, så är det 200 kronor per enhet per år. Och de här pengarna är ju då för att finansiera de här stickprovskontrollerna som vi köper in av de här certifieringsorganen då, att det är en tredje part som går ut, men på uppdrag av oss då. Och det finns framtaget en folder där man har mer information om den här modellen. Den innehåller information om varför skilda krav, lite det jag var inne på. Våra mervärden och lite mer bakomliggande faktorer, varför man vill köpa kravmärkt och så vidare. Sen också hur man går tillväga då, rent praktiskt, för att gå in i registreringen. Och vilka fördelar man ser, men också såna här illustrationer kring hur man kan gå tillväga då, i vilka sammanhang. Och den här finns digitalt. Det finns också några tryckta ex som vi kan trycka upp flera om man är intresserad. Så är det bara att höra av sig till oss. Men jag skickade en länk till den här foldern till er efter mötet också, så kan ni kika på den om den kan vara användbar och sprida i era organisationer. Sen har vi också en varumärkesmanual om man på något vis är osäker kring hur själva varumärket får användas. Så finns en manual med som visar på ett pedagogiskt sätt vad som gäller för kravsmärke. Då. Att man inte får trycka i rosa exempelvis och så vidare. Då. Men jag skickar med den också efter mötet så ni får lite länkar. Och sist men inte minst så har vi den här marknadsföringslådan. Där har ni en adress och inloggning till den. Och där har ni lite smått och gott kan man säga. Men framförallt så är det ju då texter kring mervärdena kopplat till olika vad man är för typ av verksamhet. Men också vad det är för typ av produkt eller vilket mervärde man vill prata om. Så här finns lite av varje. Här finns också skyltmaterial om man vill beställa hem kostnadsfritt. Alltså enkla kravskyltar också. Så här får ni gärna gå in och kika om det är någonting som kan passa. Det finns även, ni ser, det är en film där, vad betyder kravmärket 15 sekunder. Det kan man använda på butikstv om man vill eller så på monitorer eller i sociala medier eller vad det kan vara. Och här är mer än ett exempel på hur det kan se ut i verkligheten. Så här är då en ryggbiff som är krav. Och man kan ju skriva krav på den svarta skylten också. Men just att visa på kravmärket på det här sättet ger ju ett signalvärde. För det har vi sett i studier att kravsmärket är väldigt starkt. Man ser det och man uppfattar det väldigt snabbt. Så det ger ju en stark signal liksom, till konsumenten att använda kravloggan. Så det rekommenderar vi starkt i de här sammanhangen då.
Sen har vi också ett annat exempel. Det här är från Coop Visby på Gotland som köper in kravmärkt potatis från en gård på Gotland och har köpt in sådana här stora kravskyltar i plåt just för att visa på att det är kravpotatis. Coop Visby var ju certifierade tidigare men har gått in i den här varumärkesanvändningen då, för de köper mycket krav lokalt på Gotland. De köper också tomater från lokal odlare. Så att den här modellen passar dem väldigt bra i deras verksamhet. Ja, det var det jag hade att presentera. Och här har ni kontakt till, ja, ni kan alltid kontakta mig. Mina uppgifter finns på krav.se, men här är mer en generell inkorg till oss som heter livsmedel@krav.se om ni har frågor om olika saker. Och så får ni ställa frågor om ni vill nu. Tänk att det, för mig är det självklart, men det kanske kan vara lite komplicerat så här när man hör det första gången. Så kom gärna med frågor om ni har. Ja, men tack Caroline för presentationen. Än så länge har vi inga frågor i chatten. Jag tror inte att ni kan mjuta er, så det, passa på att skriva om ni har något. Du nämnde en hel del om stickprovskontroller, Caroline. Kan du inte ta lite, om vi ger utrymme till att skriva era frågor, så kan du inte berätta lite hur går en stickprovskontroll till och hur ofta sker de? Nej, men som sagt så har vi ju cirka 5-10% av de enheterna som är registrerade hos oss. Gör vi ett slumpmässigt urval kring vilka vi gör kontroller på. Och vi vill köpa det uppdraget från ett certifieringsorgan egentligen som är ute. Och gör en kontroll ofta i samband med någon annan kontroll på den butiken. Och de har en framtagen checklista med kontrollpunkter de ska utgå ifrån. Men mycket handlar om det jag sa, just att kontrollera att man använder kravslogga på rätt sätt. Att det är liksom att den har rätt färg, format, storlek. Liksom. Men också att det viktigaste av allt att det är vid en kravcertifierad produkt. Det händer ju titt som tätt att en kravlogga hamnar kring kanske en bara ekologisk produkt. Och det är ju inte rätt då, så som vi ser det. Så det är mer för att man ska vara noggrann i sin verksamhet med hur kravsmärken används då. Liksom att vi har den här stickprovskontrollen. Vi har också fått en fråga här från Karin. Om hur lång tid den här registreringen löper. Behöver den förnyas? Och när? Precis. Den löper på ett år, gör den. Ungefär, jag tror vi har sagt 2 månader innan den går ut, så får man en påminnelse från oss om att det är dags att förnya sin registrering. Och anledningen till att vi har valt att man måste göra en ny registrering, det är för att vi, men dels om man har ett företag som går in med flera enheter som vi har, så vill vi ha en uppdaterad lista på vilka butiker är det nu som det här gäller, så att vi har korrekt information i våra system egentligen. Men också har det varit att vi har gjort vissa justeringar i de här avtalspunkterna då, som vi har. Så att det ger oss en möjlighet att liksom uppdatera modellen och få rätt information in i våra system. Hur många, det har inte dykt upp några fler frågor. Hur många, Caroline, har du på rak arm, hur många som är registrerade för varumärkesanvändning idag? Ja, jag tror i dagsläget är det totalt 140, tror jag. Det är ju, vi lanserade det här lite, det var under pandemin, så att vi har legat lite lågt med att kommunicera det, men vi ska satsa mer nu framöver för vi ser det här som en möjlighet. Men det som vi har framförallt, det är ju en stor kedja som har gått in med 60 enheter, en butikskedja. Hemköps egenägda butiker är med, just för att möjliggöra den här typen av försäljning i de butikerna då. Så att det är några, men vi vill ha fler. Vi ser en möjlighet med det här.
Om man funderar på om det är något vi inte har sagt. Om man vill skylta upp med kravslogga och material. Var hittar man bäst skyltmaterial att beställa? Ja, jag skulle rekommendera er att gå in i den här marknadsföringslådan som jag visade. Jag skickar länk till det också. Men där finns lite av varje. Men därifrån kan man komma direkt till vår webbshop också. Men går man den vägen så kan man söka sig fram till skyltmaterial. Och där finns ju allt från vanliga Hylkans etiketter till vippor, bufféskyltar. Ja, olika typer av material för olika listor också och olika verksamheter. Och det är ganska nytt framtaget faktiskt. Det var för ett år sedan vi tog fram det. Så det får ni jättegärna beställa hem. Och som sagt, kostnadsfritt. Bra. Jag har sett att vi har inga fler frågor i chatten för tillfället. Det är en del som har trillat in här på slutet. Caroline, du berättade i början att vi spelar in det här eventet. Var kommer man hitta inspelningen? Kan man ta del av hela presentationen i efterhand? Ja, vi tänker lägga upp den här inspelningen på Kravs hemsida. Vi får se exakt var den kommer att ligga. Men vi skickar ut den länken i det här mejlet också så att ni kan hitta till inspelningen. Så får ni gärna dela den internt till era organisationer. Då. Så att fler kan ta del av det även om de inte kunde vara med just den här tiden idag. Bra. Men då kanske vi ska börja runda av. Tack så mycket för att ni tog er tiden att lyssna in på vår nya modell. Och hör gärna av er. Det är jätteroligt om ni hör av er. Och vi finns för er om ni behöver hjälp vidare.